Hanna har precis gått en liten grundkurs i notläsning hos Kulturförluren. Och jag har sjungit i olika körer i jättemånga år, gått musikskolan när jag var liten och snappat upp en hel del musiklärare under vägen. Men har små hål lite här och var som gör att man ibland känner sig lite bortkollrad i notläsningen. Men ändå förväntas det att man ska kunna jättemycket, trots att man aldrig har fått någon teoretisk grundkunskap. Och den här kursen har under intensiva 3 dagar, bara några timmar varje dag, fyllt igen jättemånga av de här hålen. Så det gör att jag känner mig mycket säkrare och känner att jag kan tillämpa det hemma själv och repa på ett helt annat sätt nu, tror jag.